Hej och välkommen till min kanal, det är jag som heter Tobelito och det här är Northgard. Tillsammans med mig idag är Krax. Säg hej Krax. Hej Krax. Alltid lika roligt och ja, vi kör igång direkt helt enkelt. Vi brukar ju, eller brukar, nu ska vi inte överdriva, men vi brukar köra det här ibland. Lite multiplayer och köra lite mot datorn och så. Det finns ju en klassisk omgång. Ja, den enda omgången, men det måste vara klassisk för den delen. Den enda inspelade omgången? Ja, där vi... jag var så jävla nära att vinna. Och sen gjorde du något fusk, så du vann. Nej, det gjorde du inte. Nära skjuter ingen hare, vet du. Nej, och inte Tobelito heller. Men problemet med det här spelet är att jag inte kommer ihåg riktigt hur man gjorde, så jag får... ja, då är det bäst att du börjar komma på hur man gör då. För du håller på att vinna, är det där du står och säger? Nej, men jag har börjat bygga redan. Ja. Hur som helst, det här är ju då vikingastyle. Man, det är precis som alla de här Age of Empires och skit. Att man bygger sin lilla bas och sen går man till attack. Men det här har en liten tjusning att man helt enkelt kan... man får bara bygga ett visst antal byggnader inom den här, det här området. Sen måste man ta sig ut i den öppna världen och utforska och ta över ett nytt område och bygga där. Vilket är väldigt smart byggt, eller tänkt, tycker jag. Om jag får säga det själv, och det får jag ju. Ja, jag hoppas att ingen hindrar dig från att säga vad du vill. Nej, det vet man aldrig. Ja, just det, så måste man klicka på den byggnaden man... Ja, just det, så var det. När man gör en gubbe till en viss sort så måste man klicka på byggnaden för att han ska fatta att jag är han nu. Eller den nu. Så var det. Jag har en scout. Ja, jag med. Vad fan. Härma inte. Nu ska vi se här. Jag skiter i, jag pratar högt. Gör det du. Ett bryggeri måste vi ha så vi kan fixa lite byra. Kolla här, nu upptäckte jag en ny värld här. Eller ny, ja. Så då kan jag kalla det här mitt hem. Sen vet jag inte varför jag fick det så här gratis. Jag tror inte det var så förut att man kunde... Man betalar ett par äpplen för dem, gör man. Tänk första vill kosta 20 och sen så tror jag 40 och 80 och eller ökar mig till 20 varje kanske till och med. Så kan det vara. Tänk om det var så i verkligheten. Att man betalade för nytt land med äpplen, ja. Ja. Åka över till grannkommun och köpa det för ett par äpplen. Nu ska jag se här. Jag har två som hugger. Mat skulle ju vara ganska trevligt. Ja. Hur tusan gjorde man det? Man kan antingen bygga en farm eller fixa en någon form av jägare eller liknande. Jägare eller liknande, ja. Men då måste det ju finnas djur i anslutning. Ja, det... Så får tänka på att vargar sådär, va? Då måste du ha militärer för att ta koll på. Jag ska köpa vargar för pengarna. Fan, samma liten frågan är om jag är på en ö. Det känns nästan som det. Okej, farm. Varför vill inte du göra något för? Hon säger till och med nej. Jag måste ha en viss typ av land för att kunna sätta ut en farm. Ja, ah, nu är det två som fixar mat. Två som hugger. Nu är jag ju dum nog att berätta vad jag gör, men det skiter jag i. Det får du leva med. Ja. För då kommer ändå vinna. Jag är ju dum nog att ge dig tips ändå, så att det är ingen fara. Ja, men då kan vi vara dumma nog tillsammans. Du är ju mycket bättre på sådana här spel, men jag är så här lite trög. Jag vill bygga upp mina grejer och att det ser fint ut och sen bara, just det, jag kanske borde göra en armé. Och då är det redan för sent.
Fuck, det är, vi har vargar här nere. Det var ju inte bra. Vart har vi gruvjäveln? Då gör vi en sån här fin liten grej som vi kallar Military Shuhei. Military Shuhei. Ja, det är det officiella namnet på dem. Ja, men där då. True story. Vad fan? Varför lider du inte går? Där, tack. 50 i trä. Det är jag råd med. Varför kan jag inte bygga den för? To expand your territory you need to colonize the new area using food. Click on the area and spend some food to colonize it. Okej, okay, men det har jag gjort. Ah, det har jag inte alls gjort. Vad ska jag? Men du, ska du verkligen gå fram till räven där nere? Eller greven? Nej, men sån här stora stygga vargen. Det kommer stora stygga vargen. Så. Och nej, ska inte det vara bryggare? Kan vi inte göra already assigned to this building. Okej. Där ja. Jag måste hitta ett sätt att få mat på här snart, för annars blir det jobbigt. Har du ingen mat eller? Nej, ont om mat du. Kom igen, bygg den här jäveln nu. Så det händer någonting här. Och varför står du still för? Ja, man blir ju så trött på det här alltså. Och sen kan man ju vinna på flera sätt. Man kan utrota allt och alla. Man kan använda de här lore, den här grejerna. Jag tror det är, om man uppdaterat alla lore så vinner man, tror jag. Är det inte så? Om du låser upp den här ancestral knowledge-grejen längst ner, ja, till höger. Den där, ja. Det var den jag höll på att uppdatera sist vi spelade. Jag hade typ kanske en fjärdedel kvar eller någonting. Och då hade han i smyg höll på att dumma sig på en massa andra saker. Jag kommer inte ihåg exakt vad det var. Jag vet inte, jag tog ett område du hade. Sen så vann jag strax efter det. Ja, väldigt fult. Skulle jag aldrig göra. Det tror jag. Hade du haft chansen så. Ja, okej. Okay. På tal om det så kanske man skulle sätta upp lite arméskit. Arméskit? Ja, vad är det du kallar dem för? Eller? Jo, det är officiella namnet. Jag har en idé. Vi gör så här. De där ska dit ner. Ja, jag är fan på en ö. Det kan ju också vara kanske. Gud vad skönt, det blir lugn och ro. Shit, det snöar med. Just det, när vinter kommer så måste man ju ha allt. Då behöver man en jäkla massa mat i storage. Det känns, första vintern är nog ganska lugn. Men sen blir det nog jobbigt. Uh-oh, där kom vintern. Ja, nu kommer det bara rasa mat. Som ett brev på posten. Rasar maten som ett brev på posten. Japp. Yep. I och för sig, Postnord kanske. Ja. Postmord. Nu är det rörigt här, nu vet jag inte vilka som håller på med vad här riktigt. Måste jag kolla här. 1, 2, 3, 4. Check. Och kolla dessa is lossningsgrej, tjohejer. Nice. Islossningsgrej, tjohejer. Ja, men is isflak. Flak heter det, ja. Flak. Ja, men det är bra. Ni jobbar på bra. You have enough space to increase your population. You must build more houses. Japp. Yep.
Håll käften. Här behöver vi inte bygga mer hus. Nej. Nu gnäller de också. Alltid ska de gnälla på någonting. Kolla vad snygga mina krigare. De ser ju ut som vikingar. Herre. Nu kommer vargen och attackerar. Vilket tror att jag hade satt upp en armé. Det är bra. De fick bara för sig att attackera din... Ja, de gör det ibland. Vad är det för stil? Ah, trä måste jag ju ha. Okej, nästa gubbe får bli en träskalle. Nu går vi till attack mot vargarna här. Det får du gärna göra så länge du inte går till attack mot mig. Ja, så länge inte du är en varg så. Ja, det vet man aldrig. Men du, skulle inte du bygga ett hus? Men vad fan har du gått? Vad hände? Jag vet inte, vad gör du? Min husbyggare försvann bara helt plötsligt. Undrar om de kan gå igenom isen eller någonting. Varför han nu gick ut på isen, det tror jag inte det går, men... Men, okej, okay. Inte... Ja, jag klickade säkert på någonting. Så den personen blev något annat. Du måste markera dem och sen gå på en... vad heter det nu då? Ett hus eller... ditt... town hall. Ja, men precis. Men jag hade... börjat med grunden till ett hus. Ja, men det hjälper inte. Det måste vara färdigbyggt. Här slår vi upp en jägare. Fasiken. Du kan bygga. Vi gör så här, då måste vi utnyttja yttre mer. Det är inte bra. Men vi gör det. Let's do this. Ja. Let's do this. Yes, do this, you know. Scout was hurt. Det är inte bra. Hur många tjomar behövs det till en... Oj. Nej! Vargjävel! Spring! Ohoj på det. Ohoj. Döda varg. Kill it. Kill it now. Där ja. Och vi bygger en healer också. Allt på en gång. Jag ska köpa healer för pengarna. Och flyga runt. Eller över ängarna. Nej, varje, man är inte två mot en, vet du. Det är orättvist. Nu är det 2 mot 2 och jag vann ändå så. Cross kallar jag det där. Happiness is paramount importance. Do not left the fall beton. Ja, nu är det. Ha. Vad är det för fel på dig? Yes. Han är klar. Bra. Då kan vi förstöra gruvan. Så. Gruvan då? Vad är det där? Scout. Hade inte jag en scout? Kan man inte se vad man har? Jo, där. Min scout är borta. Jag hade en gång en scout. Det var för länge sedan. Scout och länge sedan rimmar väldigt bra ihop det. Lätt. Men du, lilla du. Vart är du? Aha. Oj, jäklar. Här har man missat massa lore-poäng. Ja, jag fick också lore. Jag fick massa lore. Nu ska vi se här. Minus ett.
Och pengar, eller pengarna, maten bara rasar. Jag måste fixa mat. Vad fan är det för upkeep jag bygger som... Building upkeep, vad är det för något? Uppdatera någonting? Alltså upkeep är ju vad du, en summa man betalar återkommande för att... För byggna vissa byggnader. Okej, okay, nu vet jag vad jag behöver bygga. Jo, det vet jag. Okej, okay. Nu ska vi bygga en sån där... en sån där som ger... Sån. Shit, vad är Britt? Ja. Får du gå och bli jägare, hörde du? Vi behöver mat här när vintern kommer tillbaka igen. Vi behöver massa mat. Vi är desperat. Ja, jo, det är minst det jag kan säga. Av läget. Men du, varför får jag inte köpa i alla fall? Tack. Jag ska köpa. Okej, okay, känns bra det här. Känns åt helvete om jag ska vara ärlig. Men det... Man ska dölja sin... frustration. Sitt underläge. Your clan can't grow. Ja, det måste vi ju göra. Men då kostar det ju mer mat också. Train villager to become. Okej, okay, vi gör så. Vad är det här då? You can build iron mine. Ja, det vill jag göra. Du, Iron Man, tack. Iron Man? Ja. Du. Ja. Lägg upp det där på YouTube så blir du bandad sen, men då får du så här, copyright claim på det. Ja, så jävla likt var det inte. Och det tar jag fan i så fall. Om de tycker det var så likt så kan jag, då kan jag ta den. Ta det som en komplimang. Ja, exakt. Men hur bygger man en iron... Du bygger en gruva i anslutning i närheten bara till... vad det nu är för... Ja, jag behöver krönig. Kröns. Så, nu får du gå hem igen. Gå hem och lägg det. Så... Nej, du kan bli soldat. Build more camps. Nej, fan heller. Vadå build more camps? Jaha, nu fattar jag. Ska vi se här. Smart att bygga nära. Oh, nu blir jag plus 3 mat. Det här är ju ett fantastiskt skede i livet. Ja, det ögonblicket kommer man ihåg. Kommer ihåg själv när jag gick plus 3 mat. Jag ska bygga en silo kanske. Kan jag göra det någonstans? Nej, så är det mer trä. Okej. Okay. Vad fan, nu har försvunnit igen. Du som skulle... Vart är du? Där är du. Du ska ner hit, har jag sagt. You need enough space to ingress. Okej, okay. Jag vet. Oh, nu är det snart vinter. Yes, jag ser fram emot det. Det är väl en härlig årstid. Hoppas att inte hela gänget svälter. Kom igen, bygg snabbare. Kom igen. Tack. Sen ska vi bygga en sån här. Vad
Vart fasiken har vi där om man hittar ingenting här? Åh oh, nej, inte Earthquake. Där också. Earthquake. Jag tror att jag klarade mig. Det var ju ett stort problem sist vi lirade. Ja, du åkte på allt det där. Natural food resource. Okej. Okay. Och vad fan betyder det? Vad sa du, Sturm? Nej, jag vet inte vad jag sa. Nej! Va? Det står att Earthquaken drabbade någon av mina byggnader, men det står some of your... Du bara kollar om något av dem brinner. Men det gör ju inte det. Det är det som är det roliga. Ja, men den har bara en sån här varning att det kan ha hänt. Jag fick också upp en sån när det blev en samma veva. Jaha, nu vart det vinter också. Det här är snyggt. Jag går fortfarande plus trots att det är vinter i mat. Det är bra. Det är inte något som händer varje år. Nej. Där ja. Bygg den här skiten nu då. Men det är ju inget som är skada. Eller du skada. Vad betyder det då? Destroy building. Nej. Jaha, nu varnar jag för vintern. Wounded clan members. Ah, en healer kanske man borde ha. Det är inte helt fel att ha en. Jag har en byggnad som är tom och sen om jag behöver en healer så kastar jag dit någon. Men visst var det så att den kan stå vid healing stället och heala folk? Eller måste man vara nära den man healar? Den måste vara i samma sektor som den ska heala. Okej. Okay. Och då healar den hela eller halva? Jag var inte menar skoja. Du? Jag bara skoja. Försökte vara rolig igen. Okej. Okay. Fan. Okej. Okay. Hur ser det ut då? Ja, vi går åt helvete. Minus i mat kan jag säga det. Plus två. Ja, jag vågar inte säga hur mycket jag går minus. Varför? Jag vågar inte röra någonting än så länge, för jag vill inte sabba min matproduktion. Kan vi inte göra något litet sånt här fint fält? Vad kan det heta då? Fields heter det. Fields, ja, precis. Require fertile land. Fertile land, ja. Det kanske är dumt på vintern, kanske inte ens är jätte... Men annars är det svårt att se vart det är någonstans, tror jag. Arise you can close your sheep to produce food. Har vi några får? Jag har får i en angränsande ruta, men där är det ett hem för massa vargar som jag inte vill störa just nu. Jag äger fyra rutor. Ja, jag är nöjd med tre än så länge. Kanske var därför jag failar totalt i min matproduktion, för jag spenderar dem på. Men du, jag hade ju typ tre får förut. Det var ju därför jag byggde den där. Varför har jag inget för nu när jag ska... Överlevde inte de vintern kanske? Jo, där är de. Det ska inte vara något. Det är inte lätt att se fåren när de är täckta av snö. Då ser man ju inte så jävla bra. Vi ska ha lite sånt. Check. Villager can't be assigned to this building. You don't have any clan members working here. Vad är det för typ av människor som... Vilka måste... Vänta. Develop. Men sån här sheepfold
Det står att man inte kan ta en vanlig fattig bonddräng och ställa där. Inte. You don't have any clan member. Ah, måste vara clan member. Alla dina är väl clan members, eller va? Jag förstår inte vad du ska göra. Ja, det är en sån här... Fåregrej. Jo, men han går ju dit ändå. Vänta, vi ska se här. Hello, student close. Number upgrade. Ja, men han är ju där. Och tre får. Ja, ah, skulle de in där då kanske, eller vadå? Ja, det skulle de. Va fan. Nej, igen. Åh, oh, nu jävlar, nu brinner det. Ja, oh, nu. Du släcker där. Du släcker där. Ja, det brinner. Nej, jag har inte trä så det räcker. Hugg trän, hörni. Bryggeriet brinner. Det är fan det värsta som kan hända. Varför är ni ledsna för? You have too many wounded. Nej. Jag har fan inte tyst på det. Kom igen då, hugg trän nu så att vi kan släcka den där hela branden. Ett trä till, där nu, jävlar. Okej. Du. Du ska dit. Hur kan man se vilka som är wundade? Där är jag, precis. Jag brukar stå och pluppa över huvudet på dem. Heal this unit. Currently healed. Vad fan är han då? Där uppe. Händer ju absolut ingenting. Alltså, du bara ställer dem i samma jävla ruta så helar de automatiskt alla som är skadade. Ja, jag tror inte ens man behöver stå i samma ruta. Nej, det behöver man inte. Nice. För jag har två som är bredvid varandra och de healar på för fullt här. Oj, nu måste jag bygga en silo för nu släpper vi mat till ingenting. Jag behöver förändra 100 träd jättelångt bort. Hur vet du att du släpper trä eller... Ja, att du har det över. Ja, okej. Okay. Jag har 500 mat och den producerar 11 hela tiden så att... Mm. Jag har mer mat än jag någonsin gör av med. Rats! Nu är det råttor i skiten också. Jävla råttor. Ständigt dessa råttor. Vad fan tror du är på väg då? Jag vill ha en... Okej. We need to store our food in silos and have healer. Ja, nu har nice. Vi offrat en av mina soldater där också. Så måste vi ta över det här området innan någon annan jävel... ...för sig göra det. Nej! Minus igen. You claim me better houses. Alltså ni börjar ge mig attityd nu, era jävlar. Nu borde kunna bygga en fiskestuga. Vad är det där då? Yes. Sten. Och så sten också. Vad är det för jävla sätt? Du får bygga upp hit. Carve stone. Trained villager to become a lore master. Bra att man behöver sten för att göra en stone. Eller är det mine man kan göra? Du gör en mine för att bygga en quarry. Eller ja, bygga stenar. Eller stenhuggare. Oh my god, det är mycket nu, hörru. Lite körigt.
Okej, bygg nu då, fort som fan. De är ju ledsna här. Buhu. Vi har inga fina hus, buhu. Okej. Kan du bygga lite fortare, snäll? De har ju, det är intressanta uppgifter. En står vid en sten. Vad fan, kan jag inte bygga dem nu bara för det här? Jo. Säg att du har sten nu i närheten. Du har ju fan där. Vad fan är du på väg? Dit ner. Ja, men det är iron. Jag vill inte ha iron. Jag vill ha stone. Vad fan är stone då? Där har stone. Det, det är en sån som den är brun. Likadan ut. Oh my god, och där kan jag ju såklart inte bygga något sånt här, för det är för mycket, ja. Kan man utöka antalet byggnader man får bygga på ett område? Ja. Hur? Om du trycker på området så finns det, står det develop area. Då kan du öppna upp fler byggnader. Ja, och då har jag såklart saker som saknas. Det är klart det är. Hade det inte varit någon match? Det hade varit alldeles för enkelt då. Så, bygg inte där nu. Ja men snälla, är du helt dum i huvudet eller vad är det frågan om? Vad är det här då? Warband? Nej, jag ska inte ha. Ja, det är ju soldater. Vad fan menar soldater? Bra att du sa. Där! Det är någon där, är det du? Va? Är det du som är ute och går? Jag är grön. Det borde ser du om jag är jag. Det är någon jävel som är ute och går på min mark. Okej, okay. Jag har inte sett min gubbe på jättelänge, så tveksamt om det är han. Försvinn! Jag markerar här, jag ställer mig här och ser tuff ut. Försvinn! Lycka till. Fan, hon attackerar mig alltså nu. Åh, jag skrämde bort honom. Så jävla skickliga. Ja, eller gjorde jag inte det? Nu kan jag bygga en silo, det var på tiden. Ja, det är en healer. Vad är väl din healer? Vad fan, det är min healer, för helvete. Jag trodde det var någon annans. Vad skulle en annan healer göra och utbusta dig? Ja, det kan man ju fråga sig. Oh my god. Det är aldrig lika kul att spela med dig. Det händer alltid på så konstiga saker. Ja, det är jävligt uppenbart. Helvete. Vem fan är det som går på min mark? Ah, det var jag. Ja, men det syntes inte. Han hade en annan färg. True story. Varför kan jag inte bygga där för då? Ja, men då måste jag ha 10 till. Unknown clan has gained the fame title Tain. Hur får man en titel? Man löser en hel sån radda med grejer. Ja. Ah. Skryta. Nu är den där healen igång igen. An unclear member has Frey blessed. Ja, nu ska... Någon clan-member? Jag har ingen jävla clan-member till dig. Min vän! Vi samarbetar såklart. Nej. Så är det där vi gör? Samarbeta och sen kan jag hugga dig i ryggen sen. Ännu mer råttor, fan! Yep. Spread disease, your members are sick. Ja, då får jag väl sätta dig tillbaka på en jävla healer duty då. Så att folk blir friska igen. Ja, nu är det kinket här i... bygget du ville då. Du som inte gör någonting, du får också bli en healer så det går lite snabbare. Min healer är dum i huvudet, där står det. Gör massa saker som inte ska. Ja, nu gör det massa. 30% av befolkningen blev sjuka liksom. Ja, grattis. Sjukhet, det är samma som, det hjälper med healing antar jag. Ja, du behöver bara ha healers. Så blir de friska. Jag är en fattig healer. Men jag lever ändå. Gör du det? Ja, knappt. Kan ju börja med att få
fokusera på de som är sämst i skick. Det är schysst. Your clan can't grow because it's unhappy. Because you're happy. Jag kan inte den texten. Because you're unhappy. Det får du sjunga. Don't clap along if you're unhappy. Vi ska göra en ny låt. Jävlar vad många som är unhappy då. Varför är du unhappy för? De är sjuka. Nej, han säger inte det. Okej, okay. Om du kollar på smilesen där uppe så ser man oftast varför de är unhappy. Det är för att de vill ha bättre hus. Bättre hus? Vad fan är det för jävla? Ja, jävla snobb. Häng det här. Jag behöver mer soldater. Kom igen då. Öka, jag vill ha mer krönig eller vad det heter. Crowns. Crowns, FSS. Jag har även haft lore. Tackar. Ja, vem behöver mera lore? En annan klan has Frejas blessing då. Det var det kan vara för klan. Oh my god. Bäst att jag går och lägger den upp. Du kommer inte klara det här om jag har Frejas blessing. Kom du upp 3 stjärnor när jag skrev det där? Ja, oh, nej. Kom inte upp någonstans någon gång här. Okej. Okay. Det pluppar till men det står ingenstans någonting. Längst ner bredvid kartan. Där står det, test. Ovanför där står det. Stjärnor. Jag skrev OMG, det tyckte den var en svordom så den skrev stjärna. Ja, jag förstår det. Det är jävla svordom. Nej, livet är inte lätt. Ja, men inte igen. Och sen kommer de här jävla demonerna också. Ja, de är i alla fall på rätt ställe. De är precis i mina militärer. Åh, jag orkar inte. Nu får... Släpp den där jävla staven, då blir militär du också. Upp hit. Build more camps. Men då måste jag... ha hus för att bygga... Vad fan menar de med camps? Jag menar väl antagligen... Men vad fan, man måste ju kunna... Jag kan ju omöjligt ha använt alla militärer i mitt... Det är 2 stycken per byggnad, ja, default. For fuck sake. Har du inte spelat det här förut, Tobbe? Ja, men det var ju så jävla länge sedan, vet du. Ja, då bygger vi hemma då, om du ska på det viset. Och där uppe också. Herregud. Det här kommer gå åt helvete. Tjalalalalalala. Jag är så död. Och vad gör du då, tror du? Då får du bli militär. Jävla tjome. Om du uppgraderar dina... de där campsen så kan du ha fler soldater. Ja, jo. In. Men du, snälla du, kan du gå dit jag klickar? Och kostar, ja. Gå och häng det. You clown is unhappy. Ja, ni ska få era jävla hus om ni bara... Okej, vi får ta in med hårdhandskarna här. Du? Där ja. Vi kan ge... Men de här portalerna har varit öppna väldigt länge nu utan att det har hänt någonting. De är lite irriterande. You haven't met any of our clans. Varför är ni... Your clan wants better houses. Ja, ja men fine. Jag plöjde väl mina huses med här. Huses, ja precis. Skryt då. Jag behöver coins, hörni. Jag måste träffa på någon.
som jag kan dela med. Ja, jo, det är lättare sagt än gjort alla gånger. Nej, nu skiter jag att de där går in här och pucklar på lite jättar eller något. Är det oroväckande länge de har stått nu på portalerna? Ja, nu kom vargar ut genom portalen. Jag ser fan. Mina jägare tar hand om honom. Det var lugnt. Kan man inte stänga portalerna på något sätt? Nej. Så var är mina healers? Jag har inga healers. Var fan har du tagit mig? Jag har bytt ut dem. Du får bli healer. Du får bli en healer. Men hur fan får jag såna då? Kom igen nu för fan. Jag måste tänka. Ja, nej, vi får göra så då. Ja, såklart vi inte kan bygga mer i den arean. Ja. Får väl uppgradera landet. Men jag har inte hur mycket kröns som helst. Det är brist på kröns. Någon jävel som tar. Ja, tjena. Jag får 6 stycken och sen snor de 5. Det är inte så jävla konstigt då. Okej. Okay. Och nu fick jag reda på att jag är på nö också. Det här är ju helt perfekt verkligen. Men är vi på en varsin ö alltså då? Ja, det är... högst troligt. Det är lite latcho, det har vi inte haft med honom förut. Jag tycker inte det är dugg latcho, för jag har inga resources kvar här nu. Yes, nu är det på gång, nu händer det. Kom igen då. Ge mig 4 till. Kom si. 3 till. Kom si. Jag vet att vi inte can't grow just nu, men ni får vänta lite. Jag måste bli av med de här först. Och sen kommer tredje orten. Jävla invaderande arméer. Kom igen, snälla. Snälla, vinn, snälla. Alltså, jag är så stolt över er. Ni fixar ju det här. Nej, du. Bort. Fuck. Man kan ju lita på er. Då ska ni få bättre hus bara för ni är så duktiga. Ja, men upgrade tower hall också. Men vad fan, vad är det här? Ja, det vet du väl. Men jag trodde inte man behövde göra det innan man uppdaterar husjävlarna. Det kan ju inte ha högre kvalitet på husen än vad det på tower. Men då får jag börja om igen med crowns när jag hade tillräckligt. Jag orkar inte. Men du kan ju, alltså du förlorar ju inga crowns eftersom du inte kan uppgradera den. Jo, sitterhår kunde jag uppdatera. Ja, men du förlorar ju inget. Jo, det kostar ju crowns att uppdatera den med. Jo, men du förlorade ju inte när du inte kunde uppgradera den förra, om jag säger så då. Nej, men jag får ändå börja om i och med att jag måste uppdatera den först innan jag kan uppdatera det jag ville uppdatera. Ja, jo. Another military unlocked a new military ability, war effort. Oh. Asså då, det gjorde du. Okej. Okay. Då är det ju frågan. Jag måste hitta pengar på något sätt. Käre heter den.
Ursäkta. Jag hoppas inte du hörde för mycket. Nej, jag hörde ingenting. Koloniserar vi den också? Och hej. Kom igen nu. Öka takt den sista kvarten. Någon får bli scout en stund här också. Du får bli scout och gör inget vettigt. You need more happiness. Ja. Ja, oh, vem fan behöver inte happiness? Jag tänkte säga det. Vi har ju fan ett bryggeri. Är ingen där? Jo, där. Vad fan gnällde ni på då? Ni har öl och ni bor på en ö. Ni ska inte gnälla. Och precis då kom det en unhappy meddelande. Seger! Har du dödat någon nu igen? Jag dödar vargar. That's how I roll. Jag hade en gång en healer där. You don't have damage klar med rågen. Jo, det har jag visst. Hon jobbar där. Oh, du kan inte bara... Humöret går upp. Den ska ju bara få lite pengar också, så... Kanske man inte helt ut och... Men vad fan igen? Vad händer? Vargjävel, hur många vargar finns det på den här jävla ön? Ja, du måste ju ta över området, annars så kommer de ju alltid tillbaka. Men jag har ju inget område att ta över. Okej, okay, nu ska vi... Har du tagit över hela ön? Ja, hela och hela är ju överdriva kanske, men... För finns ett område där det finns vargar så kommer de ju respawna där hela tiden. Okej, okay, ni jävlar. Just det, scout. Jag behöver en scout, tack. Kan jag få det? Så du skickar ner honom i en grotta? Jag ska skicka iväg honom på en upptäcktsfärd. Som man sen ska man glömma. Kommer han hitta någonting av värde här inne nu? Ge mig scout då, för fan. Yes! Jag hittade 100 jävla crowns. Åh, oh, han är min hjälte. Vart hittade du den? Jag skickade honom i en ruin. Han hittade 100 guld och en massa lore. Åh, fan. Okej, nu är det förvirrat här. Ah, nu kommer jag ihåg hur jag gjorde. Hörru, din scout. Yes, jag hittade ett nytt område. Vi ska se här. Kan jag uppdatera de här jävla husen nu så alla blir glada? Yes, det kan jag. Oh, happy day. Och jag har ett nytt område. Tjalalala. De måste bli glada om man har fler områden. Jag tror att det ger en viss liten bonus. Okej, nu ska vi se. Det borde inte vara... Jag hoppas att det inte är med någon mer klan på den här lilla fjuten som är kvar här. Om det är det, då är det kört. Det möjligtvis är någon sån liten AI-klan möjligtvis. Typ kobolder eller något i så fall. De brukar ju bara ha en ruta. Ja. Men de kan du trada med i så fall. Så det kan vara värt det. Ja, precis. Jag hade en gång... Fan, vänta. Kan man inte göra så här? Nej, jag har bara två warrior. Det var konstigt. Så, är ni glada nu? Happiness? Jag har fortfarande inte placerat någon jävla farm någonstans. Det stör mig. Åh, herregud. Wow. Hörrni, militären, ni får ta hand om den där brunbjörnen nu. Chop, chop. Okej. Okay. Hjälp! Okej. Okay. Hur tänker vi här? Hur tänker vi här? Hur tänker vi här? Ja, men du, lilla pojken, ska du gå över dit? Åh,
Oskar, är du helt dum i huvudet? Troligen, ja. Suger, haha. Kom igen då. Hopp, hopp in. Och hopp. Men jag har 30 där. Så, nu går vi ner och dödar dem. Tre vargar mot tre warriors. Ja, det ska de väl köra av. Kom igen, döda. Kill them all. Seger, höhö. Åh! Vad är det här? En drake. Har du en drake? Nej, en vederfullnir. Vederfullnir? Ja, vederfullnir. En unknown clan has gained the title of fame. Title of fame? Fane. Tane. Ja, därför att du har fler lore än mig. Det är möjligt. Du, vänta lite nu. Här behövs... Åh, kan jag äga den? Vänta, om du klickar där uppe där det står Thane bredvid ditt namn. Ja. Vad har du för siffra? Jag har 365. Jag har 315. Ah, okej, okay. Då är det att du kom upp till nivån där. Okay. Jag trodde att det var att den som ledde hade högst... Jo, det är ju sant att leder har högst. Men att den som ledde hade den titeln. Men det var inte det som var också. Vad fan? Kan jag bygga en jävla farm här då kanske? Nej, Hunter's Lodge. Så, skicka dit någon som kan bygga. Du gör inget. Men hur fan healar jag dig då? Kall vinter i år, stilla mycket mat. Ja. Du får hänga på upp hit. Hur kan jag hila dig, hila dig, hila dig? Ni andra kan ju få ta den där brunbjörnen så länge. Ta brunbjörnen. Ja. Fasasa. Your scout was hurt. Jag vet inte vart han är någonstans. Där uppe. Ja, det ser ut att vara något roligt tillhåll. Oh, det var en sån där... ja, en wyvern var det jag hittade. Okej. Fan, jag vet inte om man healar den här lilla fågeln. Du står att han kan scouta massor om jag healar honom, men jag vet inte hur man gör det. En gång till, vad skulle du göra med vem? Den där fågeln, eller draken motsvarande. Om man healar den så hjälper han en att scouta massor. Men jag vet inte riktigt hur jag healar honom, det står inte. Jaha, antagligen skickar du dit en healer istället. Ja, det är... Det är testat. Jag måste döda en av the most fearsome and ancient creatures roaming the lands. Då får jag massa poäng. Det känns lite inte prioriterat just nu. Vart hittar du allt det där? Det står ju om man markerar monstret. Ja. Home. Nu. Healar jag honom nu eller vadå? Healar då? Ja, där får jag fundera på. Jag älskar den här AI:n på monsterna i det här spelet. När man säger, de står vid gränsen och så... Går man in och så hugger man ihjäl en av dem. Så kommer alla till undsättning. Och sen går man tillbaka till sitt område igen. Alla bara så, jaha, de gick att de går och skiter med det här. Ja, jag vet.
Jag gjorde samma med vargarna. Jag gick in och ut med Warrior och då bara först så här, attack, hej, jag gick, attack, ett. Så står man liksom på gränsen och så här, tittar på dem där. Jag ser dem inte. Oh shit, nu ligger vi minus. Jag måste börja trada snart, men jag har ingen att trada med. Nej, det är lite tufft. Första gången jag haft det här problemet, jag har alltid hittat typ kobolder eller något sånt till skit att trada med förut. Cowboysare. Ja, det är inte riktigt det här spelet kanske, men... Jag vet att ni är unhappy, men det är den här gången... Jävla bara vargar! Liv. Holy crap! Okej. Okay. Nej, det är inte värt. Där var någon. Jag såg någon. Jag tror det var någon. Vad var du för människa då? Jag är grön. Nej, men alltså inte. Inte du. Du, jag tror vi tar och avslutar det här faktiskt. Jag får tacka så jättemycket för att ni har tittat. Och... glöm inte att prenumerera på kanalen och lämna en tumme upp om ni gillar det här spelet och vill att vi ska fortsätta spela in när vi lirar. Och glöm inte att klicka in den där lilla ringklockan. Så hoppas jag att vi hörs snart igen. Tills dess, ha det bra. Tja!